17. en skola har 1500 elever varav 24 bor inakkorderade. Ett slumpmässigt urval av 250 elever ska besvara en enkät. Beskriv hur du kan få ett obundet slumpmässigt urval. Vad skulle jag göra i den här frågan är att jag skulle skriva allihopa i en bit papper var för sig och sen tar jag eh, som lotteri. Då. Det skulle jag göra själv. Och så Alla 1500 elever och sen jag som ett lotteri 250 av dem. Då är det obundet i sitt urval. Systematiskt urval. Så jag skulle titta vad kan jag göra? Jag skulle lista alla 1500 men om det ser systematiskt, så jag skulle göra så här. Om jag tar bino då så har jag 1500 dividerat med 250 så har jag, om jag tar bort den där, så har jag 150. Dividerat med 25. Eh, om jag tar 5 där och 5 där så har jag 30 50 delar Så det är lika med 6. Så jag skulle leta varje sjätte elev så sjätte elev, tolfte elev eh, tills jag kommer till 250. Då är det, det systematiskt. Systematisk. C hur väl som garanterar att de inackorderade blir representerade. Jag skulle göra så här. Jag skulle ta hur många procent vill jag ha i, i hela skolan, det är 200, 250 av eh, 500, det var den. Hur många procent av det som skulle besvara. så om vi tar 5 eller 10 först nu då. Så tar vi där. Så har jag och sen dividerar jag med 5 då av 100, nej, ja, precis, 150. Så om jag tar... Uh, jag är helt fel nu här. Jag pratar om en uh, um, sampling här nu. Nej, det är inte den som jag ska titta. vi ska titta hur pratar vi om inackorderade. Ja? Hur väl som garanterar att de inakkorderade blir representerade. Okej, okay. ska titta. Det betyder att jag ska titta på hur många procent som är inakorderade i hela skolan då. Så har jag, om jag tar med ett, tre, 3. det går väl, 8 500 delar. Vi kan förkorta det också men jag får korta till 4, 250 med 2 då. Ja, det kan vi göra. Med 2, med 2. Så kan vi 4 och 250. Så. Eh, och det här är andelen av inakorderade elever i den skola då med 1500. Så vill jag veta också hur om det här. Jag vill veta hur många av mina 250 ska ingå i. Jag vill bli att jag vill garantera, jag ska plocka alla dessa. Eh, att det har samma eh, andel då. Så har jag den här nu. Så jag, måste plocka fyra stycken direkt av 24. Jag kan göra den slumpmässigt eller systematiskt också. Så om jag har 24 av dem som jag gör i listan då och jag gör det systematiskt så det är också var sjätte av dem. Skulle jag plocka, men om jag gör det obundet ubund slutmässigt så jag kan jag fortfarande lägga dem i en uh, hatt eller i en låda och sen plockar jag fyra uh, stycken av dem. Då är man garanterad att uh, den, den finns fyra stycken inakkorderade i den där uh, urval som skulle besvara på en enkät.